Idag så är jag, alltså, idag så har vi gäst här. Jag fick en sak av gästen här. Och vi är en liten sån här. Jag ser inte posten, jag har lånat den. Jag ska ha en liten rosa gästare. Då rosa. Så ser jag en liten lopp här. Och det kan jag visa för att det är... Så kan man ta av. Och då så ligger det lite saker här. Så jag ska ju bort 2 veckor. Och då så har jag fått pengar. Fast det är inte svenska pengar. Det är turkiska pengar, eftersom att jag ska till Turkiet i 2 veckor. Och jag har fått 1 krona. Jag har fått 5 stycken. 9 timmar. Det var jättefint mönster. Ja, men alltså, den är jättefin. Jag kan göra en till video om pengarna, alltså hur den ser ut. Nej, men alltså, de här pengarna som man har med till tio. Han som, eller gästen som vi har här, och han har varit i Turkiet i 2 veckor, tror jag. Och han hade pengar kvar från Turkiet. Så jag fick lite pengar. Ja, Turkiet. Det är som att jag har fått alla varor utomlands. Jag har typ varit i Norge. Jag har typ bara varit i Norge. Som att... Ja. Jag bor typ 7 mil från Norge. Så jag kan åka dit till Norge och vara där. Vilken skulle vara i Norge? Ja. Det är bara 7 mil här från där jag bor. Ja, det blir lite kul faktiskt, eftersom att jag har ju typ varit i Norge och i Sverige. Det skulle bli jättekul för mig att vara i Turkiet. Eftersom att jag har inte heller varit i något land. Det ska bli faktiskt rätt kul för mig också, och min lillebror, eftersom att han har också aldrig varit i Norge. Så jag säger hej då så länge, så hörs vi. Hej då.